Hej domstol! Ifrågasätter religion. Och idag har turen kommit till att ifrågasätta Jehovas vittnen, som alla människor uttalar det. Utom de själva som heter Jehovas vittnen, säger de själva. Då kanske jag kan börja, Jesper, med att dra mitt Jehovas vittnen skämt. Jehovas vittnen. Jehovas vittnen, okej. Okay. Ja. Här är det. Det blev inbrott i rikets sal, men de fångade aldrig tjuven, trots att det fanns 400 vittnen. Bra, Valle, bra! Tänkte du ut den nu? Nej, jag tänkte ut den i eftermiddags när jag satt och bajsade. Okej. Okay. Hur som helst, det roliga med Jehovas vittnen Jehovas. Är att de har fastnat för ett speciellt bibelord, vilket gör att de A, inte får ta emot blod, B, inte ger julklappar. Mm. De är ungefär som alla andra människor, förutom just de här två grejerna. Inte får ge blod, förlåt, inte får ta blod, inte får ge julklappar. Mattias. Ja, hejsan. Mitt namn är Liv Strömqvist. Har jag kommit till Jehovas vittnen? Ja, det stämmer. Ja, jag funderar lite grann på att gå med i Jehovas vittnen. Men jag har lite frågor som jag bara skulle vilja ställa. Ja. Det bara? Ja, det går fint. Jag funderar över det här med julklappar. Ni ger inte julklappar till varandra, eller hur? Nej, det gör vi inte. Men om någon som inte är Jehovas vittne ger en julklapp, får man ta emot den då? Ja, då förklarar man ju vänligt hur det ligger till. Och, ja. Alltså, om det är så att man till exempel har lånat en tröja av en kompis och så ja. Har man haft den ett tag. Ja. Men sen när man ska lämna tillbaka den så säger kompisen att den tröjan den kan du behålla. Men så råkar det vara på julafton. Vad gör man då? Ja, men om man får den som en present. Det är väl inte fel. Men det här med mat som inte innehåller blod. Ni äter inte heller mat som innehåller blod. Nej, det och gör vi inte. Om någon glömmer en blodkorv hemma hos en och man äter upp den och sen efteråt så inser man att det var på julafton. Vad gör man då? Du hör ju, du har mycket frågor. Skulle jag inte kunna få ringa dig sen? Jag ska bara ställa en fråga till. Jaha. Carl Dyall, han är ju Jehovas vittne, eller hur? Ja, det stämmer nog, ja. Men om Carl Dyall är med i en musikal och de har en föreställning på julafton och sen om någon efter föreställningen kastar upp en present, får Carl Dyall ta med sig den presenten hem då? Jag tycker det skulle du fråga honom. Om någon kastar upp en blodkorv som present till Carl Dyall på julafton, ja. Får han äta upp den då? Nej. Jehovas vittnen får göra vad vi vill. Vi får springa runt och skoja eller bara sitta still. Vi får resa till Egypten, till Paris och Vänersborg. Vi får uppträda som gycklare på gator och på torg. Vi får läsa Marklund, Nesser, Jan Guillou och Arne Dahl. Vi får skicka brev till kungen på kuvert från rikets sal. Vi får äta kött från krabba, ifrån ko och ifrån svin. Vi får dricka kaffe, latte, mjölk med juice och maskrosvin. Vi får fånga fisk med nät och hov och trål och ekolod. Men vi får inte få blod. Vi får inte få blod. Vi får inte få blod. Man får gräva ur en ko och bygga sig ett bo. Man får använda en skogskatt som en sportig fritidssko. Att trä en fisk på penisen tycker vi är helt okej. Okay. Vill du basta med din chefer, ja då säger ingen nej. Man får träna upp ekorrar till galopp och till trav. Man får låtsas att Valburga Habsburg Douglas är en slav. Man får ringa på hos Kamprad när han har en vit period. Men vi får inte få blod. Vi får inte få blod. Vi får inte få blod. Vi får göra allt som andra människor tänkas kan. Till exempel får vi smeta Shebas kattmat på varann. Vi får ta ett bad i remolad och skrika syndaflod. Men vi får inte få blod. Vi får inte få blod. Vi får inte få blod. Inte ens Carl Dyall. Nej. Välkommen till Jehovas vittnens riketssal i Askersund. Om du önskar komma i kontakt med oss ber vi dig att efter signalen tala om tidpunkten när du ringer, vad du heter och ditt telefonnummer. Så ska vi ta kontakt med dig så fort som möjligt. Tja, det är Carl Dyall. Jag hörde ni snacka skit om mig. Ni sa att jag käkar blodkorv. Det är fan inte sant. Jag har aldrig käkat blodkorv. Jag käkar ingenting med blod i.
Det får man nämligen inte. Dessutom har jag vunnit breakdance-VM. Hej då, det är Karl Dialler. Du lyssnar på Hej domstol.